først, vi kan jo begynne med kampen. Bodø-Glimt, det er vel den tøffeste utfordringen man får i norsk fotball? Ja, det er det. Bodø-Glimt uten tvivel er Norges beste lag. Det sa jeg før vi møtte dem sist, og sen dess så har de bare blitt bedre og bedre. Så at det er en kul og inspirerende og tuff utmaning, givetvis. Litt om oss selv, det ser ut som det lysner litt på skadefronten nå. Kan du dra litt gjennom det? Ja, nu är det väl i stort sett bara Jocke Thomasen kvar. Anders är tillbaks, Mikkel är tillbaks. Skipper har haft lite små problem, han är också frisk, så att skadefronten ser bra ut. Så har du fått in två nya spelare, Sander Kristiansen och Gustav Engvall. Vad kan du säga om dem? Två jättebra spelare. Sander hade vi här i två veckor. Utvärderade, var med och tränade med oss. En spelare som vi ser för framtiden. Gustav är en annan typ av lösning. Det är en kort lösning. Det får ge oss resultat här nu under hösten. Och ha en bra nivå, spelat på hög nivå länge. Bra anfall, det kommer bidra mycket. Det som ska på stadion fredag kväll, vad slags Sarpsborg är det den får se? Nej, om de så kampen uppe i Bodø så är det väl den vi har som mall, med givetvis ett annat resultat i slutändan i tankarna. Men vi syns även när vi har sett på kampen efter att vi gjorde en skicklig bra första halvlek framförallt. Lite ineffektiva framför mål, men satte dem under press och skapade problem för dem ganska länge. Så att, något sånt vill vi se med lite bättre uttällning.